Efter att åklagaren Mats Vilborg beslutade att försätta fem män på fri fot misstänkta för en gruppvåldtäkt på Gotland har åklagaren utsatts för ett misstänkt hemfridsbrott. Och nu kan utredningen växa om hot mot rättsväsendet. Vice chefsåklagaren Magnus Berggren i Uppsala bekräftar att han för dialog med polisen om inlägg som gjorts på nätet som kan uppfattas som hotfulla. Berggren säger att det kan vara svårt att bevisa vem som skrivit vad och att de varit tvungna att gå via utländska servrar för att hitta adresser. Dessutom kommer den trygghetsskapande polistyrkan som skickats från Stockholm till Gotland att bli kvar på ön, i alla fall i några dagar.